klockan är 3. Det här är Ekot. Klockan är 3 på natten. Det här är Ekot. Kvällsnyheterna. Jag ska gå i kyrkan varje söndag. Lovat för mycket. Aj. Förlustplacering. Vi lagar mat. Vi ska göra tacos ikväll. Jag ska vi göra tacos. Och sen så vill ni veta hur man äter en svensk taco. Lägg ifrån dig kabeln. Snusk stämning här inne i köket. Dags att toppa igen. Känner du? Det kommer in mjölk. Nu är det jul igen. Titta grillmackare. De pratar om knarksmuggling. Jag vet inte. I röven. Gör ni mera händer egentligen?